Här står jag tillsammans med Helene Benno och vi tänker hälsa på en kille som varit med i Postkodlotteriet väldigt länge. Han heter Carlos och vi är egentligen här för att berätta för honom hur viktig han är, eller hur? Ja, för oss på Min stora dag så betyder sådana som Carlos och alla andra som är med i Postkodlotteriet oändligt mycket. Så jag tänkte att vi kan berätta för honom vad vi på Min stora dag gör. Hej, hallå Carlos. Carlos. Tack. Tack. Ja, vi har lite kaffe. Ja! Jag har precis flyttat med min granne. Ja, vad kul. Vi har kaffe på grillen. Åh, vad mysigt. Anita, kom hälsa. Min stora dag finns för att göra skillnad för barn och unga som har allvarliga sjukdomar eller diagnoser. Man skulle kunna säga att meningen med Postkodlotteriet är att samla in pengar till ideella organisationer. Så när vi går med vinst, och det brukar bli över 1 miljard kronor varje år, då går den till runt 50 organisationer. Och en av dem är Min stora dag. Har du några bra exempel? Ja, men jag vill jättegärna berätta om Almin och Melvin, som är två bröder. Och Almin, han har väldigt tuff epilepsi. Han kan få, i våras fick han upp till 50 anfall om dagen. Och Melvin, han ställer upp för Almin hela tiden. I somras fick de en resa genom Min stora dag till södra Spanien. När man har mycket sjukdom i vardagen så är det viktigt att få tänka på något annat ett tag för att få extra kraft. Ni är med och gör skillnad för barn som Almin och även Melvin och deras föräldrar. Så du ska veta att du är viktig. Ja. Tack. Mycket viktig. Ja, tack. Ja. Det är jättekul att jag kommer och hälsa på och berätta vad de gör med postlotterier och så. Jag är jätteglad. Kanonbra. Underbart. Det är det här det handlar om, tycker jag. Han och alla andra som är med och gör skillnad för barn hos Min stora dag. Tack alla ni andra också. Tack.